Hej och välkommen till Lego Marvel's Avengers. I förhållandet så gjorde jag banan Loki Entrance. Och i detta avsnitt så ska vi fortsätta på första filmen då. Så nu kör vi. Oh, Miss Widow. I think you will talk. Katja here will see to that. Are you kidding? I'm working. Barton's been compromised. Let me put you on hold. Where's Barton now? I'll brief you on everything when you get back. But first, you get the big guy. Hey, big guy. I assume the whole place is surrounded? Just you and me. Who are you? I'm here on behalf of S.H.I.E.L.D. We need you to come in. What if I say no? This has the potential energy to wipe out the planet. What does Fury want me to do, swallow it? It emits a gamma signature that's too weak for us to trace. There's no one that knows gamma radiation like you do. Just you and me. I got me one! I got me one! Good to go on this end. The rest is up to you. Stark Tower is about to become a beacon of self-sustaining clean energy. Sir, Agent Coulson of S.H.I.E.L.D. is on the line. I'm not in. I'm actually out. Sir, I'm afraid he's insisting. Gross spine, Jarvis. Levels are holding steady, I think. Of course they are. I was directly involved. Which brings me to my next question. How does it feel to be a genius? Well, I wouldn't know that now, would I? Maybe you should ask that arc reactor of yours. Sir, the telephone. I'm afraid my protocols are being overridden. Okej, så vi fick Pepper Potts, Tony Stark. Hade vi inte det någon? Nej, kanske vi inte hade. Vänta lite bara. Och just det här. Så nu har vi Phil Coulson i telefonen. Vi vill snacka sån. Nu är det så att jag pausade faktiskt innan. Och ja, det är en helt annan dag nu. Det är säkert en vecka sedan jag spelade in de första minuterna av detta klippet. Men jag kommer ändå ihåg lite liksom. Tror jag. Vi är ju i Stark Towers i alla fall. Vad ska vi göra? Jag vet inte riktigt. Kan vi inte snacka med honom på något vis? Här är något. Shouldn't you answer that? It could be serious. Phil sounds pretty shaken. Phil? His first name is Agent. Jaha. Hans första, eller hans förnamn är Agent såklart. Nästan. Jag har den till. Så. Och sänker mitt tv-ljud. Vad händer nu då, eller vad? Vad är det här? Only Tony Stark can answer his phone. Press A to pick it up. Okej, vi... Jaha, där är telefonen. Okej. You have reached the life model decoy of Tony Stark. Please leave a message. This is urgent. Then leave it urgently. Security breach. Mr. Stark. Phil, come on in. We're celebrating. Why is he Phil? Is this about the Avengers? Which I know nothing about. The Avengers initiative was scrapped. I thought, and I didn't even qualify. I didn't know that either. Yeah, apparently I'm volatile, self-obsessed, don't play well with others. That I did know. This isn't about personality profiles anymore. Right.
Så nu är vi Phil Coulson. Eller Agent Phil Coulson. Och han kom i hissen där. Tony Stark tänkte ju bara dissa honom, men det gick inte så bra. Och nu är jag fast. Okej, så. Vad ska vi göra? Ja, vi kan nog kasta... Vänta, jag tror vi kan... Ja, så ja. Spränger vi den. Kan vi bygga en sån här putt-grej. Sådär. Så. Kommer upp någonting där? Är det Jarvis? Jag tror det. Vi kan trycka på A. Och A igen, eller vad? Vad händer? Ja, vi ska hålla in A. Okej. Okay. Eller vad? Ska jag spamma, eller vad är det som är grejen? Testa spamma. Det funkar det? Ja. Vad händer? Det kanske inte ens är Jarvis, förresten. Jag vet inte. Den skär ett hål i väggen i alla fall, typ. Ja, sådär. Väldigt fint. Kan vi bygga någonting? Vad är det för något? Någon sorts sån här skit. Tryck på. Ja. Så. Only shield agents like... ja, det är samma. Vad händer? Någon grej kom fram. Yeah. Vad står det där? Det stod någonting där typ. Now open Flushing Meadows, New York. Det står där uppe på skärmen. I need you to look this over as soon as possible. Official consulting hours are between 8 and 5 every other Thursday. This isn't a consultation. Vänta lite bara. Okej, sådär. Vad ska vi göra nu då? Vi kan trycka på... Eller, ja, det var någonting med de här. Typ den. Nej. Okej, aha, okej, okej. Så. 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 Pro gaming. I'm going to take the jet to DC tonight. You have homework. You have a lot of homework. Lite information om alla Avengers här. Captain America, Thor, Hulken. Ja, ni vet. Poor Captain Steve Rogers. A man at a time. I mean, literally. Back when he first became Captain America, he had so many adventures and faced such incredible foes. I wonder if the future will be any different for him. Anyway, Cap had many strange adversaries, but none were as dangerous as the Red Skull and Arnim Zola. It's a good thing that he had help from Peggy Carter and his best friend Bucky Barnes. Mm-hmm. Ja. Där är han. Trouble sleeping? Excelsior. Ow! Så just nu är vi, ja, vi är Captain Steve Rogers och Nick Fury. Vi har boxing gloves på, eller boxing, ja, boxing handskar. Yeah, vi bygger någon sorts grej nu. Vet inte riktigt vad det är för någonting, här kan vi göra något. Ja just det, save. Okej, okay. Vänta, vad stod det? Vad heter banan? Eller, det stod någonting. Ja, skitsamma. Det var något med Hydra. Här är Stan Lee i alla fall. Han springer på sån där rullband eller vad heter. Coolt, coolt. Det är tre grejer vi ska göra någonting. Ja, det är tre grejer vi ska göra där uppe, som ni ser. Så, det får vi göra. Frågan är hur. Oj, en av fem. Ja. Kan vi inte hjälpa den här då?
Jag vet inte. Ska se. Vad kan vi göra här? Vi kan ta lite cash. Oh yeah. Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Nick Fury är i alla fall här för att hämta Steve Rogers, eller Captain America då. Han är ju sovit i typ 1000 år i isen liksom. Och han vill att han ska gå med i Avengers. Såklart. För han är en ganska bra Captain America liksom. Så de liksom samlar ihop en massa snubbar nu. Det är det som är grejen. De försöker ju få Tony Stark. Hulken försökte de få i början av avsnittet. Och nu är Captain America med då. De ville ha Thor med som ni kanske såg. Nu spammar vi. Kom igen. Boxa skiten. Slå den. Oh yeah. Oh. Dunk. Det var ingen slam dunk. Det var mer en long shot typ. Okej, vad ska vi göra? Jag vet inte. Så det är inte mycket att göra än typ. Känns inte som. Men vad... Vad ska vi göra? Här är någonting. Och nu kan vi bygga något. Det är kul. Det är en sån här. Okej, kom hit då. Get over here. Och vi boxar den. Bom, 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 bom. Boxa skiten ur den. Oh yeah. Sådär. Nu åkte de lamporna ner. Kan vi förmodligen bygga någonting någonstans. Här borta. Till Nick Fury kanske. Han borde nog klara det. Testar. Jag tar lite cash. Så. Y. Okej, de blir ni vet. Svårt ord. elektrifiserade. Jag vet. Skitsamma. Vi hjälpte han i alla fall, Stanley. Oh yeah. Vad bygger vi nu då? Någonting. Sådär. Vi kan väl boxa med här då. Kom igen, nu kör vi. Let's go. Slå skiten. Så ja. Okej, det var den sista grejen. Nice. Nu minns han en grej här nu. Dr. Zola, what do you think? A masterpiece. What is happening? Captain America. How exciting. Let's go. Up. Captain America. This is just like one of your films. You and your pathetic sidekick are just in time to witness the true strength of Hydra. Ooh, nu blir jag rädd. Captain Rogers, come in. Steve, are you there? Wait, is that radio voice broken again? I hope you're receiving this message. The Red Skull can be extremely dangerous. Proceed with caution. All right. Då vet vi. Så nu minns vi tillbaka då liksom när vi möter Hydra. Eller jo, typ han är med i Hydra. Red Skull heter han. Och vi har med oss Bucky Barnes. Yeah, han är cool. Han har ett gevär typ eller något. Nej, inte riktigt något sånt. Ja, ett vapen i alla fall. Jag ser vad här. Vet inte vad det ska göra för nytta egentligen, men skitsamma. Hej, that's enough. Ja, tar vi dem. Okej. Vad ska jag göra? Där kan man hoppa in. Eller ha, det sitter ju någon där ju. Såg inte ens honom. Dö med det. Kan han dö?
I'd like to see how the shielded stooge fares against them. Of course, Herr Schmidt. Activating cannon defenses. Aj då. Wow. Inte bra. Skit! Hur gör vi det här då? Funkar det? Inte riktigt. Vi kan så. Släcka elden. Det är bra! Yay. Kom hit då! Oh yeah! Vad står det här? Press A to enter shield mode and then press B to put out Lego fires. Ja, jo, jag gjorde precis det. Vad är det här? Någon sorts grej som vi kan dra i. Vi gör det. Kom igen, dra i den, Bucky. Så ja. Nice. Hua. Yeah. Dö. Men vad vill de nu? Ska jag så med på den? Så. Är de nöjda nu? Jag vet. Men det är ju sånt där skit. Så. Bomb. Jag missade. Men. Dö. Ja, precis. Mhm. Oj. En sköld. Oh yeah. Kom igen, ta honom. Jo, det ska jag göra. Kom igen, dö med er. Vad ska vi göra då? Vi måste göra det på något vis. Där vi kan sova kanske? Vad ska vi göra nu då? Nob. Det funkar ju. Nice. Du kan Bucky göra något åt det kanske. Borde han klara. Kom igen, Bucky. Ah. Dra i skiten. Så är nice. Kom igen. Ah. Kom igen. Och så kör vi en sån. Men, bomb! Kom igen. Men, vilken miss. Såja. I hope for your sake that the next ones fare better, Doctor. My patience is wearing thin. Yes, Herr Schmidt, I will not fail you again. You're deluded, Captain. You pretend to be a simple soldier, but in reality you are just afraid to admit that we have left humanity behind. Unlike you, I embrace it proudly, without fear. Mhm. Det är felaktigt faktiskt. Nu kör vi. Kom igen då. Jag vill ju ner med skölden. Hur ska vi göra? Men det funkar det, nice. Okej, Bucky, du vet vad du ska göra. Faila inte nu. Kom igen. Så ja. Kom igen. Så ja. Ah, shit. Wow. Aj, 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 aj. Där fick vi en smäll. Ja. Noob. Så. Så. Jo då, doktor, dina kanoner är inte så himla bra. Doktor Sola, som han heter. Okej. Okay. Här har vi lite skit. Nice. Ja, så. Vad ska vi göra? Här har vi någonting. Det är några lasrar här. You cannot
stop Hydra, Captain. We are everywhere, in everything. You will see. Jag tror inte. Oj då. I see you made short work of Zora's toys, Captain. Now let's see how you face a real challenge. Nej, tack. Okej. Ska vi se. De är nog lite svårare. Kanske. Jag vet inte. Vi har metall här. Det fixar han. Så jag. Eller? Missar jag? Ja, jag missar. Eller räcker det kanske? Nej. Så jag. Ja, men vad är det för bullshit? Ja, men. Hallå. Vad säger du? Jo, jag har tryckt på A. Only characters with heat-based weapons or abilities such as Hawkeye or Iron Man can destroy gold Lego objects. Ah, så det är guld. Okej. Okay. Ja, det är ju lite annat. Jag tror det var metall. Ja, det är guld, det ser jag nu. Okej, okay, men där uppe har vi metall, tror jag. Kan man göra så? Ja, då, det gick. Okej, okay, och så då. Yeah! Okej, okay, kom hit då. Mm! Kom hit då. Boom, boom, boom. Oh shit. Sorry. Ja. Skit vad svårt det var då. Okej, okay, okej, okay, jag vet vad jag ska göra. Dö med dig. Mm, det borde ni. För nu kommer vi. Yeah. Plans that cannot be put on hold, even for you. Stick då. Oj då. Noobs. Ta av dem. Det tror jag. Vad gör vi nu? Ja. Wow. Händer något på datorn. Men det skiter vi. Verkar inte vara så viktigt. Vad är det här? Ah. Vi kan nog ta oss över till andra sidan då. Ah. Läskigt. Vad är det här skit? Jag vet inte. Gick inte sönder i alla fall. Wow. Dog nästan. Ah, minikit. Trevligt. Något mer? Jag tror inte det. Dra åt andra hållet här. Barney, men vad gör du där nere då? Eller vi måste ha honom ju. Hur ska han komma upp? Jag har en idé. Vi kan säga. Vi kan ju försöka få den här minikitten. Det gick inte. Ah, jag kommer inte upp, Barney. Eller Bucky eller vad det heter. Nu ska du inte trilla ner, retard. Nu blir honom så att han inte sticker. Jag behöver honom liksom. Nu måste jag göra så här. Kom igen. Tryck. Kom igen. Så. Då kan vi ta oss upp. Ska vi göra så. Okej, chill. Okej, vi går in. It is of no concern, Doctor. Hydra does not retreat. Let us see how the heroic Captain America deals with this. Steve? Captain Rogers? I hope the radio might have sorted itself out by now. The Red Skull should be very close to your location. In fact, you're probably already fighting him. Best of luck with that. Come on, Cap! We got him on the ropes! Mm. This might require more than just smashing stuff. Okay. Captain America's shield can be used to block enemy attacks to get closer to them. Press A to enter shield mode. Jag vet. Okej. Okay. Men nej. Så. Nu ska vi se. Wow. Okej, okay, nu tar vi skölden då. Nu kör vi. Kom igen. Eller vad händer? Så ja, nice.
Åh nej. Ah, spring. Oh shit. Det tror jag säkert. Okej, visst. Nu gör vi så. Ska vi se. Ah, vad händer? Okej, chill. Vi kan bygga någonting. Någon sorts... en trampolin typ. Okej då, då sticker jag. Oh. Ha. Ho. Yeah, nej. Ho. Så, nice. Vad händer? Ja, ah, där var jag. Okej. Okay. Boom, boom, boom. Så. Nice. Better get moving, Bugs. Okay, this time the radio is definitely going to work. Captain Rogers, come in. Still nothing. Oh, that's disappointing. Try and make your way to the front of the train. Arnim Zola's not getting away this time. Our intel says Zola rides in the front carriage. We're gonna need him if we want to catch the Red Skull. Mm. Så där är efter då, liksom, nu när vi jagar doktorn. För han typ, ja, han stack liksom. Så, yeah. Nu minns vi det här som hände efteråt. Jag glömde nästan bort att det var ett minne det här. Det kändes faktiskt som att det var liksom... nu liksom det, men... mm. Verkar sån här. Vi tar hand om dem. Oh, oh. Kom igen. Nice. Dö då. Kom hit. Wow. Så. Kom igen. Så har jag. Boom, boom. Nice. Hua. Så. Nu då? Ja, nu är de förstörda, eller va? Nej. Så, kom igen. Ah! Chilla. Jo. Vi är så. Nu så. Vad händer nu då? Åh, oh, en till sen. Åh, oh, yeah. Vi har likadant. Så. Guldgrejer, de kan vi inte göra så mycket med. Så, wow. Wow. Inte bra. Jag ger aldrig upp. Okej. Hur ska vi få komma upp då? Någonting måste vi göra. Vi kan bygga någonting. Vad är för något? Någonting. Snurra på något här. Och så vänstern. Jaha. Okej. Okay. Vänta. Så. Då får ju du göra så då. Nej men, eller? Jo men så måste det ju vara, men hur ska man göra det liksom? Det är en bra fråga. Om vi är så, nu är jag uppe. Han måste också kunna ta sig upp då kanske. Jag vet inte. Kom hit då. Så nice. Nu bygger vi någonting. Så. Jo, men det ska nog gå. Om vi är så. Och kanske du kan ta dig upp hit. Bucky, så ja. Perfekt.
Nu gör vi så. Kasta inte bomber. Ta den med. Så ja. Vad händer nu? Ja, det är någon där. Vänta, vi måste ha skölden. Wow. Ah, trillade ner. Oh, jag dog. Okej, det är chill. Ja, varför gjorde jag det? Aj. Så. Nice. Men, dö! Shit, vad de kom upp här då. Wow. Aj. Dö med dig. Så, nice. Absolut. Mycket pengar som ligger här nu. Oj, det är ont. Nej, men jag använder ju skölden, retard. Spel, hallå. Hej spelet. Ja, vi måste använda den. Nu blir det lite enklare. Kom igen. Så ja. Eld mot eld, så att säga. Okej. Nu kan vi göra det här. Vänta. Så. Släcker vi elden. Hoppar vi ner. Oj. Explosion. Boom. Oh, shit. Han hänger ju där. Så hjälp honom. Jag ska hjälpa dig. Chilla mannen. Jo. Roast. Nej. Så där, Real Hydra, leveln complete. Man borde nog lämna den i havet, tror jag också faktiskt. men det gjorde man inte. Så, ja. Skip. Okej. Vi fick inte True Avenger, eller vad heter, men 73%. Inte helt dåligt faktiskt. Bucky Barnes fick vi. Vi fick Captain America Classic. Steve Rogers Boxing Gloves. Något mer kanske? Nej. Nick Fury hade vi redan, så. Ja. Ingen Stan Lee heller, nej. Några minikits, tror jag. En, två. Ja. Ja, det var en ganska lång bana faktiskt. 40 minuter tog det nästan. Men ja. I nästa avsnitt så ska vi se vad som händer härnäst, liksom. Vi kommer nog få följa en ny Avenger, kanske. Jag vet inte om det kanske är Thor eller om det är Hulken. Vi får se. Ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall, och så ses vi i nästa avsnitt, så ja, hej då!